Hallå, välkomna. Idag blev vi hemma på altanen här igen. Det var så att jag skulle gett mig ut i skogen egentligen, men det var så jäkla tråkigt väder. Jag hade tänkt att laga detta på den lilla stekhällen med lite eld under. Det hade varit fantastiskt. Men nu fick det bli hemma på altanen istället, så att här har ni mig. Nu provar vi ett nytt system här idag, va? Jag har köpt lite ny mic och lite sånt då, va? Så provar vi hur det funkar. Jajamän, då kör vi igång. Sa jag vad vi skulle göra? Vi skulle göra en krämig curry. Kyckling curry med ris. Låter det spännande, så häng med. Till det här behöver vi lite morot, lök, vitlök. Vi behöver lite mjölk, lite grädde, lite kryddor, olja hos huvudspelaren, kyckling. Den har jag redan skurit upp i bitar. Jag tycker det är så jobbigt att stå här ute och göra det. Så vi börjar med att tärna upp lite morot. Det finns säkert många synpunkter på, varför har du morot med i detta då? Det kan man ju inte ha. Jo, det kan man. Man kan ha precis vad man tycker är själv är bra. Det är alla fantastiskt. Bara tänar upp den lite så här. Egentligen har jag sett det när man får en curry på en riktig Kina-restaurang eller så, eller asiatisk restaurang. Då får man ju gröna ärtor i. Men nu hade jag inte det. Så då fick det gå lika bra med morot. Jag äter väldigt mycket morot. Så. Vi ska ta och tända upp den där rackabajsan också. Så drar vi på lite gas. Och så kör vi lite ris till detta. Det blir fint. Så, då har vi löken färdig där. Kan vi börja lite med vitlöken med innan spishällen blir... Stekhällen heter det ju. Spishäll har man på restaurang. Hemma har man stekhäll. Lägger vi vitlöken lite åt sidan. Den går i lite efter den vanliga löken. Jag hinner köra en halva till här. Ja, gött att vara ute och få laga lite mat igen så här. Det var ett tag sedan nu. Vad gjorde vi förra filmen? Makrillen gjorde vi. Den var ju kul. Förra veckan var vi iväg och kampade med husvagnen. Blev ingen riktig frikamping. Vi var på en vanlig camping. Vi var faktiskt på Björkängs camping i Varberg. Men dagen gick och det blev aldrig någon till läge att göra någon film. Vi var hjälpte Annas föräldrar en del och ja. Vi hade fullt upp och sen umgicks vi med lite vänner där på eftermiddagen och kvällen då. Ja, vi grillade ju lite och hade det trevligt i alla fall. Ja, det var trevligt i alla fall. Ja, jag vet ju att ni tittar. Kör vi lite olja. Det räcker. Jag lägger stekspaden där så länge. Så.
skickar vi det här. Vi undan disken. Det fräsa på någon minut här bara. Jämnar man ut det lite så att det är mesta nudda stekhällen direkt där. Så. Ja. Det är ju tidig förmiddag så jag får ta ett glas vatten idag då. Annars ibland brukar man ju ta ett glas vin. Skål på er med vatten då. Törstig då. Så. Så får vitlöken hoppa i där också. Det här är en väldigt enkel rätt. Det kan man göra efter jobbet om man känner att tiden räcker inte till. Det går fort att laga mat på stekhällen så här ute. Det är väldigt special. Och sen vi byggde det här taket nu. Jag är här ute och grillar och lagar mat nästan hela tiden. Det är knappt så jag använder köket där inne. Så droppar den ner i stekhällen. Jag vill gärna att det ska vara lite tuggmotstånd i morötterna. Det är därför jag kommer gå in med kycklingen nu. Jag vill inte att det här ska vara för mjukt. Så. Vi kör på kycklingen där nu. 1 kilo kyckling. Kycklingfilé körde jag. Man kan ta, jag gillar det bättre egentligen, kycklinglårfilé. För den är lite saftigare och godare, men vi kör lite viktväktarprogram så att nu håller vi ner det lite så att, ja, ni vet hur det kan vara när man äter lite för mycket och det är goda ibland. Så kör vi lite salt. Kör lite peppar. Och så tar vi lite chili flakes. Egentligen kan man ha en röd vanlig chili hacka i så. Nej, jag missade det idag. Jag har nog det inne i kylen, men det är för sent nu. Det går lika bra med chiliflex. Man får improvisera lite ibland. Det blir jättebra det också. Om ni ska laga någonting någon gång och sådär hemma. Och känner att fan, jag har ju inte allting. Men gör på det ni har. Det blir oftast bra ändå. Så. Vi ska ha lite curry. Kör vanlig sån Santa Marias curry. Vi börjar så. Sen har vi krossad ananas. Det ger lite en god sötma i det hela. Ja, det var ju inte så krossat. Vi kör i spad och alltihopa. Det finns en annan modell när man köper som brukar vara. Den här är ju i bitar. Den andra brukar vara med
krossad. Ja, nu doftar det gött. Kör en liten skvätt med fond också. Lite sambal olek. Det går ju aldrig där ni på rätt håll. En, två, tre sådana. Jag får lära ångra att jag slickar av den. Ja, det var gött. Ja, nu skulle ni varit med här om det hade varit doft-tv. Det hade varit fantastiskt. Så. Skickar vi i grädden. I normala fall så brukar jag ju köra vanlig grädde, men nu kör jag sån matlagningsgrädde. Eftersom jag kör lite viktväktarprogram. Och så brukar jag ha vanlig mjölk, men nu kör jag lättmjölk då. Ställer vi det i diskhörnan. Då tänker alla sådär, men det här går ju inte att få ihop till någon god sås. Ojemensan, det gör det. Det ska vi ordna. Ska bara kolla kryddningen. Vi ska ha lite mer curry. För det här finns det ju inga exakta mått, utan här får man ju höfta till det efter tycke och smak själv då. Men som jag har lärt mig under åren, ju mer curry man har i nästan, ju godare blir den. Det får inte vara för klen currysmak så att säga. Så vi får det här att komma upp i kok. Där har vi den. Brukar jag ta ett halvt glas vatten. Så tar jag majsenastärkelse. Och då undrar ni, det finns inte i sån här burk? Nej, det gör det inte, för detta är en annan burk. Men det är mycket lättare att ta från den här burken. Så jag slår alltid över kartongen där i. Tre skedar kanske. Då ska vi nog få den här krämen att gå. Så familjen blir lycklig. Det har vi haft i, det har vi haft i, det har vi haft i, det har vi haft sen. Så. Nu börjar vi få lite kok i grejerna här. Då kan vi gå in med våran stärkelse här. Kan faktiskt stänga av den yttre ringen. Det är så varmt här uppe på kanterna. Men nu kokar det väl i mitten, va? Jajamän. Så. Tar vi det här, kan vi slå i en rejäl stänkare så. Då ska vi se på när magin händer här. Det här blir bra. Kolla här. Krämigt och gött. Ja, vi får ta resten med. En snabb och enkel rätt att göra.
Och även om man inte brynde på kycklingen fullständigt så går den ju färdigt här i såsen. Ja, det här ser fantastiskt ut. Den sitter som en smäck. Jag får nog säga att det här är färdigt. Vad tror ni? Kycklingcurry på stekhäll. Ha. Fantastiskt. Vi stänger av den. Tar vi den. Och så har jag gjort en liten vitkålssallad. Det är bra att ha. Så. Så har jag kokat lite ris. Så. Och så ska vi lägga upp det här helgarna. Kolla här. Lite mer sås vill vi ha. Så. Då ska vi ju smaka på detta goda med. Ha, fy vad gott. Jag är så sugen. Ja. Ja, det är så enkelt, snabbt lagat och ja, fantastiskt gott. Lite vitkålssallad. Pizzasallad. Jag har gjort den ungefär som ni som brukar bor i Borås och har gått till pizzeria Granada och ätit deras sallad. Ungefär så. Mm, väldigt god. Där kan vi göra ett recept på en annan dag. Mm. Ja. Tyckte ni det här var spännande och bra? Tryck på tummen upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på den där prenumerera-knappen. Det gör väldigt mycket för kanalen. Så nu har jag sparat. Det har börjat komma in lite intäkter. Nu hade jag råd att köpa mikrofoner liksom. Alltså det behövs utrustning. Jag har två kameror och ja. De börjar bli till åren och det behövs bytas ut och sådär. Så att, tryck gärna på prenumerera-knappen. Och dela och allt möjligt. Det hjälper kanalen. Ett stort hjärta till er allihopa. Ha det bra till nästa gång. Syns vi. Hej.